Farliga förbindelser är ju en svulstig berättelse som innehåller många av de starka teatrala teman som makt, kärlek, erotik. Det handlar om att söka kickar, det handlar om att objektifiera de andra människor och så vidare. Men för mig så är alla de där, och det handlar om hämnd och död och allting egentligen på den dramatiska paletten finns. Det övergripande temat för mig är lek. Jag tänker att leken är ett moment som finns i alla mänskliga interaktioner. Det finns i kärleken, det finns i vänskapen och det finns i allra högsta grad på teatern. I relationen mellan skådespelare men också mellan scen och salong. Och föreställningens motor är på något sätt att hålla igång den här leken. Leken är både innehållet i pjäsen men det är också vad som händer i rummet, alltså formen. Och sen kommer det små kilar som hotar leken. Och vad är lekens motsats? Jag tänker att det handlar om det som inte gör att man kan fortsätta driva leken är inslag av våld eller brutalitet, en alltför hård verklighet. Det hotar leken. Så att kampen mellan en rå verklighet och ett försök till lek blir vårt övergripande tema. Vi har gjort en ganska kraftig bearbetning av originalmanuset. Originalet är filmiskt med många små karaktärer med ganska små funktioner. De fem som är kvar är alla centrala för den berättelse som vi berättar. Och vi har en huvudkaraktär och det är Markisinnan kan vi kalla henne här. Hon har en partner och det är den här Valmon. Och de som har sett filmen så är det alltså Glenn Close och John Malkovich. Och sen har vi två yngre spegelbilder av dem. Ett ungt kärlekspar som på något sätt kan få oss att tänka och se på de unga versionerna av Markisinnan och Valmon i de unga. Och sen har vi en femte, det måste ju vara en femte som kraschar de här jämna paren. Och det är Madame Tourvel som är den som liksom börjar skapa en spricka i paret, greven och Markisinnan. Vi rör oss i någon slags tidsenlig atmosfär men på ett väldigt förenklat och stiliserat sätt. Kostymerna är färgglada och maffiga men de är inte exakta, vad ska man säga, det är inte barockkläder utan en ny version av det. Men framförallt så är väl formspråket och hur det är berättat den största förändringen. Det här är ett försök att göra om en väldigt filmisk berättelse till ett teatralt språk. Och det är kropparnas berättelse och därför är det kropparnas språk. Så vi jobbar koreografiskt. Valmont och Markisinnan de Montreuil, som hon heter, spelas av Susanne Karlsson och Erik Olsson. Och de har känt varandra i över 20 år. De gick på scenskolan ihop, de startade frigrupp ihop och varit anställda här jättelänge. Så det är något roligt på en metanivå att de här skådespelarna är så goda vänner och så tajta. De är ett slags par, ett teatralt par. Men de har inte spelat älskanden förut. Jag har jobbat med dem tidigare, då har de spelat en mängd olika typer av relationer men aldrig kärleksrelationen. Så det är vår startpunkt som var spännande och intressant i sig. Markisinnan är på något sätt, om jag är föreställningens regissör så är hon också föreställningens regissör. För att hon är spelledare, hon är den som driver handlingen framåt, hon är den som hon har intagit en position, en slags kvinnoroll som i alla fall på den här tiden är väldigt ovanlig. Och den har inneburit stora offer, den har ett högt pris och den gör att hon måste välja bort vissa mjukare sidor som moderlighet och systerskap och så vidare. Den typ av kvinna som Markisinnan har sett till att bli, den kvinnan kan egentligen inte existera i samhället. Men Valmont kan ge henne en plats så att säga. Så att han är väldigt viktig för henne för att han ser vem hon är på riktigt och ger henne ett utrymme att vara den hon är. Sen kan man väl säga också att om det fanns en ursprunglig kärlek dem emellan, en mer romantisk kärlek, så har den övergått i någon slags cynisk konstgjord sätt att, kanske inte att det är det de känner, men det är så de agerar ut den. Och de behöver andra människor för att få in någon del av äkthet eller av, så på något sätt så är de ju vampyrer som suger andra människors livskraft och blod för att själva känna sig levande.